söndag, Fredrik, 22 december, vintersolstånd idag. Det betyder att det är den längsta, mörkaste dagen på året. Är glaset halvtomt eller halvfullt? Det är alltid halvfullt. Det betyder att imorgon så är början på en ny tid. Det blir ljusare och ljusare för varje dag. På väg fram och tillbaks till jobbet. Det jobbet som jag fick för 1,5 vecka sedan. Har varit ganska intensiv dagar, kan jag väl ärligt talat säga. Jag tänkte att jag ska berätta lite om det om en stund. Så häng kvar. Så, då är vi tillbaks på jobbet en söndag. Jag kan väl gissa att det inte är så många som kommer att vara här den här dagen. Våning 6. Strax 10:01, fortfarande söndag, men du ser att jag satt på mig en kavaj och du kanske undrar varför. Jo, därför att jag har lite respekt inför det här salen och det här rummet. Befinner mig nämligen i landskapsregeringens plenisal där vi då fattar väldigt många av de beslut som rör ålänningarna och kommer att göra förhoppningsvis de kommande 4 åren. Mycket kloka beslut hoppas jag. Sätter mig på min plats tänkte jag och bara ska prata lite om vad som har hänt de senaste veckorna så att jag har det liksom till minne sen någon gång i framtiden när man tittar tillbaks på livet. Så, ja, 4 veckor sedan någonting så vart jag utsedd av lantrådskandidaten med Veronica Törnros då att bli näringsminister i Ålands landskapsregering igen, får man väl säga, efter 4 års uppehåll. Allt började ju då förstås med att vi skulle arbeta ihop i en arbetsgrupp och skriva ihop ett regeringsprogram. Jag är ansvarig för närings- och digitaliseringsfrågorna. Pågick i 2-3 veckor där och förhandlingar morgon och kväll och ibland nätter. Till slut så var det då ett program som har lagts fram i lagtingssalen och klubbats igenom. Och nu då, sen 1,5 vecka så är jag formellt då näringsminister i Ålands landskapsregering. Vad har jag hunnit med då på 1,5 vecka kanske du undrar, har du fått någonting gjort? Ja, jag tycker ju det. Alltså jag har besökt Ålands näringslivs höstmöte, pratat om att vi behöver bli fler på Åland boende här. Ålänningar flyttar tillbaka och nya ålänningar kommer hit. Tycker att vi ska kunna få en befolkningsökning på ungefär 500 personer per år. Vi ligger på 250-300 nu så vi ska borde öka takten lite. Fler hus som byggs, fler som går på restauranger, fler som köper saker i butiker. Fler ålänningar helt enkelt som delar bördan att göra allt det vi ska göra gemensamt. Också hälsa på Visit Åland på deras höstmöte. Prata lite om turismen. Producentförbundet, kanske du läst i tidningarna. Bad lite om ursäkt för att jag är lite stor i orden ibland kanske. Också träffat Fruktodlarföreningen på deras höstmöte. Varit på ett antal företagsbesök, bara för att nämna några då. Först Orkla ute i Haraldsby. Det är jättestora häftiga grejer på gång. Jag har besökt Dalmans slakteri. Mycket utmaningar, framförallt med vatten, avlopp, sopor liksom och infrastrukturella kostnader. Det där måste vi göra någonting åt då. Johannes, tro mig, jag ska göra allt jag kan och lite till. Också träffa Peter Wiklöf på Ålandsbanken. 2 timmars möte så berättade han lite om vad Ålandsbanken har gjort och framförallt vad de gör och vad de kommer att göra. Så, imponerande, grymt bra jobbat där. Förutom det då så har det ju också varit en hel del andra besök, både till mindre och större platser. Träffa Optinova. Mycket på gång där också. Allt det här kommer jag återkomma lite längre fram till. Vill bara berätta att jag sitter inte sysslös. Det var en del beslut. Vi har skickat en viktig fråga till Högsta förvaltningsdomstolen för avgörande. Det handlar då om att vi anser att vi ålänningar har mer rätt att säga till om när det kommer till fördelning av fiskekvoterna mellan Åland och Finland. Där kan vi prata timvis om du vill, men det ska vi inte göra. Det är ju ändå 22 december och jag tänkte inte bli så mera långordig än det här. Jag tänkte däremot ta på av mig kavajen och så ska jag göra en liten schematisk bild över hur Stil FM-hjälpen tekniskt kommer att fungera.
ifall jag liksom trillar av pinn, så är det bra att det är någon som vet hur man ska dra kablarna. För Stilla FN-hjälpen har ju sagt, oavsett vad som skulle hända i det här valet, så skulle jag, så ska jag vara med och sända 84 timmar från torget med då att samla in pengar till matbanken på Åland. Så jag går ut ur det här rummet, jag klarar om lite, så ses vi i ett konferensrum, så ska jag rita och visa lite alla Kurt Olsson. Häng med! Hejsan! Jag tänkte alltså försöka förklara lite hur vi tekniskt skickar iväg signalerna från torget till dig då, som vill följa Stilla FM-hjälpen på något sätt. Via radion, webben eller din TV. Och ifall det är så att jag trillar av pinn innan den 28, för det är den 28 klockan 12 vi börjar då, jag och André och våra radiokompisar, och samlar in pengar till matbanken på Åland som vi ska göra 84 timmar live direkt nonstop. Så ifall jag trillar av pinn före, så är det bra om Elise då, du har lite koll på hur du ska koppla upp det här som ska göras då i mellandagarna. Så jag tänkte vi börjar och visar liksom hur det fungerar. Då kan vi ta en liten bur här, som är själva Stilla FM-buren då. Då finns det ett radiomixerbord, så vi kallar det RM. Och så har vi ett videomixerbord och en bildmixer. Jag skriver mixer sådär, och en videomixer ovanför sådär, videomixer. Och så har vi då en, säger då en artist, vi har ju typ 40 stycken som kommer att sjunga och spela, det där är en gitarr. Så sjunger den här artisten då, glad, då går liksom den signalen in i den här artistmixern först, som sen går till radiomixern, som sen skickar en signal till videomixern. Det där är liksom fortfarande bara inne i det här rummet nu, ganska enkelt och simpelt. Från radiomixern då så finns det en liten burk som är en kodare, som kodar om signalen till IP, alltså internetprotokoll. Som digitaliseringsminister så måste man ha lite koll på ettor och nollor också. Och så skickar den iväg den signalen ut så här från buren. Vart skickar den då, kanske du undrar? Ja, den skickar den faktiskt till internet. Så här, det här gröna får vara internet nu. Så då skickar vi signalen in till internet. Från internet så tar den här signalen liksom ett skutt in i ett annat hus som är här. Nu vart det rött, och det är då Blomstringa. Det är då där Still FM har sin studio. Den går alltså från internet till Blomstringa. Signalen som kommer från radiomixerbordet i Still FM-glasburen då, som är på torget. Så in i kodaren, in i internet, emot en annan kodare här då, som tar och kodar tillbaks ljudet liksom, så att det kommer in i studion. Och så skickar den tillbaks faktiskt en annan signal. Kodar en gång till här. Och så skickar den tillbaks in i internet, som sen skickar den till en mast som är på Lotsberget. Jag ritar det här. Så. Och den då går ut så att du kan lyssna på Stilla FM på 95,9 MHz över Åland. Så funkar det. Men det är inte nog med det. Från mixerbordet här på Blomstringe så kopplar vi på en signal till in i internet så här. Som sen går vidare hit bort. Och här kommer då webbappen. Du kan ju lyssna på Stil via en app. Så där, eller via hemsidan. Så det går liksom, det går härifrån dit, och så går det ut till Lotsberget, och så går den tillbaks hit, och så går den upp till webbappen som du kan lyssna på då. Då kanske du tänker att ja, men det där är väl inte så komplicerat. Nej, det är det ju inte, tycker jag heller faktiskt. Det där är ganska simpelt faktiskt. Det är några burkar. Det är ingen gubbe som jobbar här, utan det sköts automatiskt allting när jag är här då. Men sen är det ju, sen ska det ju liksom synas på bild också. Då komplicerar det lite till, för då har vi alltså en videomixer här. 7-8 kameror och någonting som ska filma liksom 84 timmar nonstop i buren. Och den burken då skickar en signal. Vi kan väl ta en, ska vi ta en svart signal. Så skickar den då en signal in i internet igen. Och här är det jätteviktigt. Från internet då så går det till Allcom här. Till Allcom på Stora gatan där. Så går det en signal från internet då, som kommer från min burk in till Allcom, som sen de gör om den signalen så här på något sätt, som blir då en multicast stream som de skickar till en annan mast som är i Sund, som är den stora häftiga masten på Åland, som skickar ut både ljud och bild så där. Och då skickar de en signal från min videomixer in då till extra kanalen så, som då går ut till alla hus på Åland som inte är anslutna till antingen IPTV eller då något annat centralnät. Så här är ett hus.
Och så är det en liten dörr. Och då kan de ta emot signalen från Smedsböle. Och så kan de titta på Stil FM-hjälpen då. Oavsett var på Åland man är via det marksända digitala nätet. Tack Ålands Radio och TV för att ni gjorde det möjligt. Och tack Ålcom som gjorde liksom själva snurren här. Att den går dit och kommer in och kommer ut i extra kanalen. Men inte nog med det. När det då går ut på extra kanalen här på Smedsböle. Då kan MCA, alltså Mariehamns centralantenn, ta emot signalen härifrån. Och så skickar de ut det i hela sitt nät. Så det är liksom Ålcom som skickar till Smedsböle. Som skickar ut till MCA, som MCA sen skickar vidare. Och inte nog med det, Ålcom har ju ett eget IPTV-nät. Som det är väldigt bra kvalitet på också, vill jag säga. Så de skickar naturligtvis ut signalen direkt, inte via Smedsböle i sitt IPTV-nät. Utan från Ålcom då, ut i IPTV-nätet. Så alla som har Ålcoms IPTV kan kolla liksom på Stil FM-hjälpen live sådär. Och då någonstans så är det så här det funkar. Och det är egentligen inte mer komplicerat än det. Förstås då att vi skickar ju också den där bilden till USA. Så att vi får en webb-tv. Den sticker en sväng till USA och kommer tillbaka då till Åland. Från den här liksom in i internet där. Så det går en ström till Ålcom, en ström från Ålcom till Smedsböle, från Smedsböle via marksändarnätet ut. Sen går det en ström också till webb-tvn och så går strömmar vi iväg dit sådär. Ja men sådär, precis. Inte mer komplicerat än det där. Det där ska då kopplas ihop och så börjar vi köra, kopplar ihop det, flyttar buren på annandagen, kopplar 27 och 28 vi sända. Live från torget då, näringsminister, digitaliseringsminister som har koll på de här ettorna och nollorna till ganska stor del. Och gäster, före detta lantråde, chefredaktören på Nyan, vi har en präst och en läkare. Alla tre kompetenta, häftiga kvinnor som kommer att vara radiokompis en dag var. 40-talet artister, konstnärer, aktioner, kärlek på burk kan vi väl säga att Stil FM-hjälpen är. Och har du inte köpt senapen nu så stick iväg till rökerikiosken. Korvgöran är kung. Han har kokat senap i 2-3 veckor nu och säljer senapsburkar till julbordet. Alla pengar som kommer in därifrån går oavkortat till Stil FM-hjälpen. Som den här året då är alltså matbanken på Åland som blir mottagare. Så, nu är det söndag, klockan är 11:50 och jag ska be mig hemåt och umgås med min fru en stund. Har inte sett henne så mycket de senaste veckorna och det lär ju inte bli så mycket den kommande veckan heller. Även om jag har lovat att julafton och juldagen tänker jag vara ledig och diska. Hej då!